Ja, Lisa, om jag ska köpa en dator, en rosa vill jag köpa. Jag ska kolla nu på Sibo om jag hittar några fina datorer. Måste man betala den direkt då? För jag kommer vänta till nästa lön. Jag vill inte delbetala den. Kan man få en faktura, tror du? Tveksamt. Jag är med. Fan, man kan inte vänta. Men min dator... vill inte delbetala. Man kan ju dela upp det väldigt mycket. Ja. Alltså, man behöver inte betala typ 200 spänn varje månad, man kan betala. Man kan, 1000, 2000, ja, man kan dela upp tre månader kan man göra. Men jag vet inte om hur smart det är liksom. Det var ingen ränta på det i och för sig, men hur smart är det att göra det? Så jag får prata med dem i affären. Ja, jag får göra för att han är snygg. Vi behöver det. Kom förra gången vi var där. Var han snygg? Han var inte snygg. Jo, du har två stycken, kommer du ihåg det? Nej. Siba. No, nej. Kolla! Peripur! Okej. Okay. Ja. Nej, men hur ligger min antenn ner? För det är därför inte jag har någon mottagning på radio. Vad ska vi åka för någonting då? I min bil. Så varför mamma har fällt ner antennen när hon ska äta bilen. Och det är klart som fan att radion brusar för att antennen är inte uppfälld. Bra jobbat mamma. Bra jobbat. Får falla upp den alltså. Ska du säga av nu eller? Okej. Hejdå. Men du får, jag äter inte av slut. Puss, hej.